Så, Jag ska bestämma realdel och imaginärdel till följande komplexa tal. Och de här komplexa talen de är skrivna på A plus B i form. Det är siffran här som inte innehåller något i det är vår realdel. Och siffran före i det är imaginärdel. Och här så har vi bara en femma så att vi kan skriva realdelen som fem. Så re, realdelen för talet z är lika med fem. Men sen så ser du att vi har inget eh, ingenting mer skrivet här. Och då kan man ju tolka det här som att nej men då finns det inget, ingen del, Men det är fel. Utan det som gäller här det är att det egentligen står plus noll i här. Att vi inte har några i. Men att inte har några i och att i saknas. Det är två helt skilda saker. Så här är alltså imaginärdelen noll. Så imaginärdelen av z är lika med noll. Så där har vi svaret.